Ännu en ny dag att jobba på. Vädret är relativt bra. Det är lite soligt. Men så som vi alla vet här i Sverige. Solen är bara som ett ljus. Inget annat fyller ingen funktion alls. Det är fortfarande kyligt. Det är kallt om fingrarna att jobba. Men man får vara tacksam för varje dag som går. Att man lever. Och att man kan jobba med bilen. Framförallt. Nej men, nu ska jag filma den här skivan. Den här skivan ska vara på utsidan av badrummet. Så vi får se hur det går. Det är väldigt tajt om yta nämligen. Men man får bara göra det bästa av situationen när man jobbar så här också. När man inte har ett garage. Man får bara, så här har jag ställt det. Man får bara ställa det så här ståendes på sidan, lutandes mot soffan. Och så får jag ha den här sidan som jag ska kapa här på utsidan. Som ni ser där den markerade linjen går. Och så får man bara kapa ståendes. Det är ju bara så. Kör vi. Så. Neråt är bättre. Så ja. Ja, det är klart. Nu ska vi kapa den i längden bara. Så jag ska visa er. Den här hörnen är lite invecklad. För att tanken är ju att om vi tittar på den här. Som ni ser, här går det ju bra. Ända dit till fönsterkanten. Sen måste den på något sätt sticka ut eller gå in. Och så hela skivan ska in ända till fönstret. Så ser ni där den här feta aluminiumfoliet där uppe. Där så kommer det upp. Det sticker ut alltså. För väggen är ju böjd. Sen ska den gå rakt upp hela vägen. Så det kommer vara... Kanske man ser det bättre från sidan. Jag ska jävla fram och jobba så här med. Så kanske man kan se det. Alltså. Det går jättebra hit. Sen ska skära så att den går ut så. Exakt som jag gjort här. Men aningen bättre. Den ska liksom gå dit. Sen ska den sticka ut så här. Sen ska fortsätta hela vägen upp. Så här börjar utmaningen och det är att vi har ju den här kanten här, så som vi sa, då kommer den vara rak härifrån ända upp hela vägen hit. Sen fönstret här, jag har lagt folien, men jag har inte lagt den längst med väggen jag har. Med hur själva husbilen formar sig så som den här gör nu. För så hade jag velat att den ska vara. Den är mer intryckt. Så jag tror att jag kommer göra att jag kommer skära härifrån. Så att den här går in. Och sen kommer jag tejpa längs med här. Så att jag spärrar av för fukt och sånt. Så att hela min vägg sen när jag skär den. Att den går ända in. Till bakom fönstret här. Så sen kommer den gå längs med hela vägen. Och jag vet inte om man kan se det på kameran, men till och med fönstret, den går ju så här. Den är liksom böjd inåt så. Så att den här, när den ska skäras, så ska den också skäras lite snett så.
Och sen upp hit. Och sen ska den också gå längst med väggen här. Så. Då ska den gå in hit. Sen ska den stjärnas snett där. Och sen går det också snett utåt. Och sen rakt upp. Ungefär rakt upp. Så vi får se hur det här blir. Men vi kör igång. Så jag vet att det brukar finnas verktyg när man lägger pennan. Oftast så antingen kan man göra det själv eller så hittar man en verktyg. Och det verktyget, det ska man använda för att lägga den sidan så här in mot väggen. Och så ska pennan då vara på skivan och markera. Så, alltså hur en väggen går här. Går den inåt, går den utåt. Då markerar ju pennan det. Men jag tror att det finns en regel att det ska vara samma avstånd från väggen hit. Som en nollpunkt alltså. Då ser vi gör det tillsammans för att se hur det blir. Jag tänkte göra om hela skiten och börja om från början, för jag fattar inte vad jag ens höll på med nyss. Så jag bestämde mig för att börja högst upp. Börja därifrån och så börja från en ände. Och sen fortsätta neråt. Det vore det logiska, för att när jag tänker efter så har jag kapat skivan utifrån det bredaste, vilket makes sense. Vilket är det smartaste att göra, för sen kan man ju skära neråt eller skära inåt. Så högst upp så är det 59,5 bred. Så vi börjar därifrån, sen så tar vi det neråt. Det är det rätta att göra. Det är okej att jag fel, det är okej att inte kunna allt. Vem bryr sig? I värsta fall, gör om, gör rätt. Jag mäter alltså. Och sen så ritar jag samtidigt så jag vet vart jag ska skära. Så hit ner, 33 cm ner. Då har den ju rak. Och det var där jag markerade. Att här går det ner 33 cm. Och nu börjar lutningen inåt. Eller utåt, om man nu kallar det. Så till min nästa punkt. Då lutar det in 64 djup. Och då vet jag 64 djup från vilket mått då? Lutar inåt så har vi 64 och en halv. Och där har vi fuckat upp. Vet ni varför? För jag borde ha kapat den från den djupaste punkten. Det har inte jag gjort. Så det förändrar massor. Fuck det här. Så där. Kunde man se det där? Hit. Så. Jag har mätt hit. Okej. Okay. Jag borde egentligen ha mätt ända in därifrån. För att jag ska kunna få in bräda ända dit måste jag, skulle jag ha mätt därifrån. Ända ut hit till ytterkanten. Då hade jag kunnat kapa så att den går hela vägen in. Men nu har jag kapat den härifrån, från den kanten. Så själva skivan är redan kortare. Så den kan inte gå in mer in. Det är som att jag tar härifrån för att ta in den mer mot väggen.
Och det vill jag absolut inte. Och nu har jag kapat skivan så det spelar ingen roll. Så, härifrån, hit. Det innebär alltså att skivan kommer sluta här. Så kommer den gå hela vägen upp hit. Upp hit. Och så har jag nu fixat den här lutningen här. Och den lutningen härifrån, upp hit. Och så kommer den gå rakt upp så här snyggt. Så kommer det se ut. Så får ni hänga med nu när jag kapar skiten. Härifrån. Ner hela vägen. Hit. Och sen så går den ner hit. Så. Och sen den där lilla biten kvar. Bam. Olé! Så jävla snyggt. Ja, den här blev fan bra ändå. Kom, ska vi se. Så här blev det. Så. Ner. Lutningen där hit. Sen går den in där. Och som sagt, det var det här som jag hade velat att den gick ända in bakom här. Men återigen hade jag mätt härifrån. Ut hit. Till ytterkanten så hade det ju funkat, men jag mätte bara härifrån. Men ja. Jag är fortfarande nöjd med resultatet liksom. Där får jag bara kanske lägga en regel här bakom eller någonting. Jag får se var jag ska ligga. För man ska absolut inte kunna se. Man ska inte kunna se fuktspärren som man gör nu. Ja. Så är det. Det var lyckat i alla fall här uppe. Jag är väldigt nöjd. För det var exakt hur jag mätt. Speciellt den här hörnet. Det här hörnet. Vart skitbra. Ska inte du köra den här? Ja. Vet du hur du ska köra ut eller? Vet du hur man kör ut? Där. Där vi kom ifrån? Mm. Ja. Alltså det är en sån här zigzagväg. Ja. Vi åkte ju där. Du behöver inte put on a smile bara för att kameran går fram. Jag orkar inte det. Så det här är typ det tredje gången vi... Var ska vi då? Ska vi åka och äta? Tja, vad är det man? Så det här är typ tredje gången vi flyttar nu på... Alltså typ en månad. Åh fy fan, alltså ni som har flyttat mycket vet hur jävla... Alltså jag hatar att flytta. Förhoppningsvis har vi bara en gång kvar. Nu ska ni få se var vi ska bo en månad. Det är glada miner här by the way, bara så att ni vet. Nu ska jag visa er, den är jättemysig den här stugan. Det är fortfarande också kaos för att vi har precis flyttat in. Men jag tänker att jag visar hur det ser ut nu. Och sen visar jag sen allt. Kolla, så himla mysigt. Alltså. Kök. Och toan är där, men den är inte så mycket att se. Men sen så har vi ett litet loft. Alltså, hur mysigt. Men imorgon får ni se the surroundings och stugan i dagsljus. Alltså det är så mycket finare på dagen.
Nu ser man ju typ ingenting. Så mycket finare på dagen med hästarna och stallen och fåren här. Alltså fåren, de bor mitt emot oss. När vi kom, hon bara, och hon som hyr ut stugan, hon bara, jag tror att ni kommer kunna se när de får, vad heter det? Barn. Lamm. Och då, alltså de är verkligen precis utanför dörren, jag ska visa er imorgon. Men som sagt, det är finare på dagen. Och de lät nyss också när vi kom, de bara, han bara, ni låter för mycket. Eller hur? Men vi bor verkligen på en gård. Det är som att vi är en del av gården. Jag trodde liksom att det skulle vara lite utanför. Men det är verkligen så här, där är hästar, där, alltså mitt i. Vi har ett häststall bredvid oss, bakom en oss. En hage, ja. Och hage, och sen är det ett stall bakom. Eller var det där? Bara stall där? Ja, exakt. För stall är ju alltså hus. Okay, här var det ju hage där de är ute. Ja, ni ser Sverige 2. Det var någon som kollade på vår YouTube-vlogg, vår första YouTube-video, och gissade att, gud jag är också skiträdd, att vi skulle flytta in om 16 dagar. Vad säger du om det? Vilken snubbe. Vad heter han? Kassi. Han är helt rätt han. 16 dagar, okej. Okay. Så du säger att det är så alltså? 16 dagar. Alltså, så som det ser ut just nu, det är jättemöjligt. Det är jättemöjligt. Vi behöver beställa resten så att det kan komma hem. Men en sak som ni inte vet om, det är att det är Ramadan snart. Vilket innebär att Yassan kommer inte äta på hela, alltså så länge solen är uppe. Så jag tänker bara så här, hur ska du palla? Så det kommer inte hindra mig. Kommer jag fortfarande jobba, alltså gå till jobbet och sköta mitt. Och... Men du kommer ju inte ha samma energi. Så det är samma skit. Ja, vi får se. Vet du, jag ska fan göra klart huset bara för att du tvivlar så jävla mycket, inte annars. Du vet att jag gör det här för att det ska gå snabbare också. Jag vet hur det funkar. Mindfucka mig. Okej, okay. See you tomorrow. Ciao. Jag måste bara visa er hur nära vi verkligen bor djuren. Vi bor liksom i hästgården typ. Kolla. Eller hagen kanske det heter. I morse när jag skulle gå på toa så såg jag inte, för att det här är köket och jag kollade typ så här. Jag gick så här, jag var så här, okej. Så gick jag så här, jag skulle gå in på toa. Och så när jag sätter mig här på toa. Då ser jag ett hästhuvud. Där upp, eller var det mitt finger? Där. Jag bara, va? Blev skiträdd. Alltså, det här är så mysigt. Så jävla speciellt. Så jävla speciellt, men så himla mysigt. Jag tänker att det här är så här once in a lifetime man gör. Mindre snö, men undrar om man kan... Man ser det här utifrån, ser ni? Det här är då typ på loftet. Och här är vår dörr. Där är fåren. De är verkligen mitt emot. Så man kan zooma in. Där är de. I morse hörde jag dem. Jag måste bara liksom berätta att när jag bokade den här stugan. Så vi har bokat den här via Airbnb. Och de visade ju bilder och så. Och så här beskrivningar. Jag var så här, men gud vad mysigt, det är ändå på en gård. Men jag trodde ändå att det skulle vara så här ganska avskilt. Jag trodde inte att vi skulle gå bo liksom mitt i. Alltså vi bor verkligen mitt på gården. Jag ska visa er. Som sagt, när det är lite bättre väder. Vi bor mitt mellan hagarna. Alltså hästarna på en sida runt omkring oss. Och sen fåren på andra sidan. Och till vänster har vi liksom stallet. Och sen för att komma ut så behöver vi liksom köra igenom hela gården. De har också en gårdsbutik här. Där de säljer sitt egna slaktade kött. Och grönsaker som de odlar. Så jag tänker att de har öppet varje dag. 60-21. Så jag tänker att någon dag ska jag ta er dit så ska vi se. Jag är jättepeppad på att gå dit och kolla vad de har för något. Och
handla. Tjena, idag är det tisdag och det är faktiskt helt okej väder. Det regnar inte och snöar som det gjorde igår och det känns som att det är varmare för att igår så är det typ att frysa ihjäl här inne. Så jag tänkte ta en sväng runt gården, utforska lite, så jag tänker att ni kan få följa med. Avsluta den här videon rätt och riktigt. I nästa video så får vi se. Jag tror att vi kommer få se. Förhoppningsvis har Jassan kommit en bit på vägen med badrummet. Han har redan kommit lite längre än i den här videon. Och ja, vi får se om vi har fått upp dusch och så vidare. Jag skulle säga att vi ligger ganska dåligt till i tidsaspekten. Jassan tror fortfarande på att vi kommer klara det inom 3 veckor. Så vi får se, haka på vår resa. Det är väldigt, väldigt mycket som händer runt omkring oss i våra liv. Vilket gör att det är utmanande. Det är väldigt utmanande just nu att få till bygge. Ja, vi får se om vi pratar om det längre fram, men så att ni vet att just nu är det en liten jobbig period med mycket runt omkring. Men vi fortsätter, vi ger inte upp, vi jobbar på vår dröm och vi är så glada över att du vill vara del av den här resan, över att du har tagit dig tiden att kolla på den här videon. Så se till att prenumerera på vår kanal om det är så att du vill fortsätta och inte missa när vi lägger ut en ny video. Det kommer en ny video redan på söndag, så om några dagar. Dela gärna och berätta liksom vad ni tycker. Gillar ni det här? Vad vill ni se mer av? Är det något ni vill se mindre av? Ta hand om er.